the green light. Give me just one night. I'm ready to go right now. I'm ready to go right now. Checking your smile, working your back like it's going out of style. Shake just a little bit faster, shake just a little now, girl. I'm dying to meet you, so let's mess around. Got an obsession with us getting down. Come just a little bit closer, I just need permission, so give me the green. Nässjö 3. Hur har det gått idag, va? Ja, hittills har det gått jättebra. Ja, vi har spelat bra och passat och fått många skott på mål. Har du spelat den här bandsen tidigare? Ja, jättemånga gånger. Det är jätteroligt. Make it so. You'll be my only true lover. No competition, no other. Maybe it's just the thrill of the chase, but I've got a feeling to win in this race. Baby, I'm getting much closer. I just need permission, so årets upplaga är Huskvarna, Tranås, Nässjö och Bankeryd som deltar i. Och för första året så har vi den i Tenås sporthall. Och hur fungerar det här i Tenås? Det har funkat alldeles utmärkt. Det är en mycket bra arena att ha sånt här i. Det är en arena som sagt bara ett år på nacken och den har utrustats med en full plan som är för som är efter de nya måtten så kommer bara gälla från 2012 tror jag. Kan du berätta lite mer om Easy Basket Challenge? Easy Basket Challenge är ju en nationell satsning på basket för de allra yngsta. Och det handlar ju om att man ska spela och testa på basket under leksamma former. Ja, vi har ju en massa tävlingar. Då är ju tävlingar främst för laget. Att försöka förbättra sina egna rekord. Det är passningar, det är dribbling och det är skott som man får testa på. Jag håller. Ska du säga? Frågor. Nässjö. Tranås Basket. Nej. Ja. Jag tror det är 2 år. Sådär. Va? Ja. My man, they can't wait. Föräldrar och inte minst barnen som har varit här och spelat. Ni har gjort alla till en superbra dag. En applåd!